Så nu håller Jocke på att lasta dagens andra lass. Han ska lasta bilen och sen lite på släpet. Och sen ska jag prova på att försöka kranen. Jag är lite frusen, lite övertrött. Jag har inte sovit så bra, men jag är väldigt taggad. Han sa att jag får köra bilen också härifrån. Men ja, vägarna är ju väldigt små. Jag är inte van vid skogsvägar riktigt. Jag blir nervös bara på sådana här vägar med bara bil utan släp. Men det borde nog gå bra, tror jag. Jag har haft jättetrevligt hittills. Klockan är runt 7:30, tror jag. Och äntligen börjar det ljusna. Det är ju höst i Sverige just nu när jag spelar in det här. Är det slutet av oktober. Jag är bara jätteglad att få åka med en timmerbil. Det har varit en dröm så länge. Så här är vi. Nu är det ju återvänd då. Läskigt. Kanske jag stänger dörren för bara för att den kliver upp så jag kan slå mig huvud. Ja, jag förstår. Nu är det massa... Ja, det är varmt och skönt där inne. Ja. Den där med pil fram och tillbaka, ser du den bredvid den där gula? Det står släp på den. Den här? Ja. Ja. Trycker du den uppåt, då åker du uppåt i kranhytten. Okej, okay. Så den är... Ja. Ja, instruktion med spakarna. Det här är stora bommen. Ja. Upp och ner. Det här är svängen fram och tillbaks. Den här är till utskjutet åt ena eller andra hållet. Nu kan jag inte, för nu sitter inte jag där. Den är gripen. Så öppna, stäng, öppna, vippbommen och den där kör vi rotatorn med. Okej, lite som en grävmaskin. Ja, lite som en grävmaskin. Ja. Klarar du av nu att åka upp? Ja. Ja, säger du. Nej, men det går nog. Ja, då flyttar jag på mig. Jag tror det står 17-20 meter man ska vara ifrån här. Så. Ja, det blir bra. Och har du sönder någonting, då får du följa och göra en video om hur man reparerar efter sig. Det är bara att prova ett par griptag där så du får prova på. Ja. Det är därför du är här också. Nej, men då kör vi. Yes. Då stänger jag dörren. Yes. Glöm inte att trycka på den röda knappen där framme så du slår från. Bra. Det är inte så lätt som man tror. Eller hur? Stäng igen det. Då går vi ner och kollar här. Hur har du tänkt att vi ska få plats med en bunt till där framme? Motorsåg. Bästa jag kan föreslå. Men visst är det svårt. Ja, verkligen. Det ser så enkelt ut när man har gjort det, men jag har gjort det några år. Men... Ja, precis. Så nu har jag fått prova att lasta. Det blev inte så bra. Jag hoppas att jag kan fixa det. För den här delen kommer ju skjutas bak sen och sen fyller man ju på fram till. Men det var skitkul att få prova i alla fall. Ja, här kör de i marken. Och så jämnar de till sig. Är det tur att han kan fixa vad jag nu har åstadkommit. Men det var sjukt kul att prova för att köra kran. Jag är jätteglad. Det var spännande. Det gungade en del där uppe, men då står jag ändå väldigt stabilt. Ah.
Ja, det märks att han har kört i några fler år än jag. Speciellt på timmer också. Det är första gången jag kört en timmerkran. Men jag är glad. Man har ju sett sådana här klipp på när timmerbilar vänder på jättetrånga ställen och nästan behöver lyfta upp släpet med kranen. Har du gjort det någon gång? Ja, mer än en gång. Ja, vad häftigt. Jag är så... wow. Det här tror jag inte vi behöver göra idag. Nej, vad skönt. För du vände ju tidigare idag på ett ställe, men det såg ut att vara ganska gott om plats. Det här var ju bra vändplan som helst. Det är olika på olika ställen. Det är väldigt olika. Jag kan tänka mig det. Och just att vägarna kan ju vara i lite blandat skick, kan jag tänka mig. Ja. Det roliga är när man ska plocka ihop de sista småhögarna från olika ställen och så åka till ett annat nytt ställe och så får man full plats. Mm. Då kan det vara spännande. Varför då? Det blir alltid bakare att vända med någonting på. Ja, just det. Man vill ju vända tom när man kan. Ja, och man vill helst ha varit på den där stället man har varit på förut, för då vet man hur man ska göra. Ja. Annars kan det bli svårt. Har du kommit till någon ställe någon gång där du känner att det här går inte, jag ger upp, jag går hem, det är bra nu? Nej. Du har alltid känt att det här går att lösa på något sätt? Ja, det går oftast att lösa, det tar tid. Ja. Jag kan tänka mig att man blir en riktig problemlösare just i den här branschen. Ja, jo, det blir man. Det viktigaste är att vara lugn och fortfarande ha humöret uppe. För att det är ju att bli förbannad och sådär, för då går det absolut inte bättre. Nej, precis. Och går det för mycket illa, då är man gå in och sätta sig och ta lastbil och ta lite lugn. Och sen, ja, så får man gå ut och ta nya tag. Ja. Är det Buddha där bakom? Eller är det någon? Ja, det är Buddha-grej. Buddha-grej? Men signals eller vad det är. Jag kan inte riktigt sådär. Jag är inte religiös på något sätt. Ja,
Nej, allting som kan hjälpa till. Det är bara att suga åt. Ja, men det är skönt att ha en välsignelse. Ja.